checka på fall. Det här nu då? Lägger ni klubborna på is nu? Nej, men det gäller ju. Man har ju ett liv efter detta också, så att man måste se till att ha försörjningen omförsörjd efter man lirar hockey. Det är därför. Vad säger Tommy Sandin då? Förbundskapten om det här? Jo, han har ju också fått en liten del av det här, så att han är nog nöjd. Men han fick inte vara med på skivan? Nej. Han kanske inte platsar i laget. Man kan väl säga att hans taktsinne är inte fullt utvecklat för tillfället. Men det är rätt. Nej, kanske var dumt sagt det där. Nej, men det är väl svårt att hålla takten när man har griller på sig. Ja, vi skyller på det. Tänker ni inte sjunga det här för era kollegor i öst och väst? Nej, jag tror jag hoppar över det faktiskt. Varför det? De förstår ju inte svenskan. Nej, men det vore en kul grej. Ja, de får väl tag i den på något sätt, den här skivan. Så att de kanske får höra någon gång under VM också. Ja, det hoppas jag. Ja. ROCK, det är inte riktigt samma sak som rock'n'roll. Men det är rock'n'roll. De går neråt, det gör inte ni. Vi tänker...